Blacksmith drag racing på Kjula! Fötter bilen. Det här kör man i USA i det här skicket. Tog med handen. Restaurerade heter man. Ja då. Kjell Andersson ifrån Kristaholm presenterar sig och hans bil Dog Passion. Yes, Maria Cedervall presenterar sig. Hon åker i själva Cedervall. Lite grann och sen... Ja, det tyckte inte det. Han slår grann.
för i år. Han har tråkig något tidigare. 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 Kjula Dragway och då ska vi se dessutom så är det en familj färdig redan med bakom bilen och klockan. Det är inte någonting som har gått lite tajt för att det är
man gör en förbättring. För Peter i högerbanan. Det är riktigt snutt. Banan 32 som inte riktigt. Sådär. Det var någon som tyckte han skulle hitta Greger. Och tjejer, så blev det så. Och så nu tänker till vänster är det bara 47 av Rättler. Och vi kom pressa på att vi går till den. Och Greger har kommenterat till klockan detta år. Den här härlig Brownie-gäcken har stickat till huvudet. Det är så kul. Tack, Rattus. Som det ska se ut. Ja, stuket här är enormt vackert. Bäst och fälgar och lack och allting. Snabb fråga. Jag tycker att det är, om du tittar på Trump och Tinkrus, är det de som knappar att flytta på alla år? Ja, knappar det väl på det här. Då har vi lite tid. Det här går ju på. Det finns en sämre drömmet. Lite sämre drömmet. Jag tror det, nu gäller det lite grann. Ja, jag tror det är några tiondelar som följer. Det är 1,7 som börjar till andra. Det är 1,7 som börjar till andra. Ja, det är nästan hållande i båda. Ja, jag tror det är en rörelse. Man kan tro att det är ett power, men det är faktiskt inte det. Det är inte det vi kan ha ut. Det är olika människor. Det är faktiskt en rörelse. Det är en rörelse. Det är en rörelse. Det är en rörelse. Det är en gammal bänk. Det är inte så. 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 Det är inte så.
Det är klart att det är det här. Robert Kjellander, över det här.
som att jag försöker få fart på det. Det är Janne som var lite förbannad på sig själv, han trodde att 301 skulle parkera på det. Han är med oss och bevakar, givetvis, på något sätt. Någonstans där uppe. Helt övertygad. Robert! Ingen fel på bilen i alla fall. Det är en av mer kanske än en rapp. Det är en stor glock! Det är en stor glock!